i jaktstarten 2 dagar senare. Vi hoppas att den där orken och kraften och hungern och suget efter nya framgångar är tillbaka nu när Lin Persson ger sig iväg. Finns en mellantid vid 600 meter. Julia Simon är den som har varit klart snabbast dit upp. Tandreval som kommer dit nu är exempelvis 8 sekunder långsammare än Simon. Davidova är näst bäst. Snart närmar de sig skytte. Det är väl Klemencic vi ska få in först. Och strax efter henne den här tjejen. Davidova, hur är förutsättningarna just nu, Lotta? Det ser ut som att vimplarna går lite från vänster till höger. Ja, men så är det. Men det är ingen större skillnad från inskjutningen. Sen är det precis som igår att det är lite skugga på banorna 2017 till 30. Och där bör åkarna bara vara beredda på att det är lite annat ljus. Men det ska inte vara några problem. Precis som igår alltså. Lorsson Monod ger sig iväg. Har ju faktiskt 2 här då, Colin. Så hon har ju... också härliga minnen av distans. Och nu då Simon till mellantiden vid 1,9. Och hon utökat lite till mot Davidova. Det var 3 sekunder vid 600 meter och det var 5 sekunder nu. Sofia Schneider åker riktigt bra nu. Ja, hon är en sån här som inte pratar jättemycket om den här säsongen. Hon gör många bra resultat och just distanstävlingen är en av hennes bästa chans. Där var hon på jakten. Hon var 5:a på jakten och 7:a på sprinten, så hon har ju 2 riktigt fina placeringar. Anna Magnusson putsar till glasögonen. De ska inte störa någonting. Anna Chevalier-Bouchet, silvermedaljör på OS för ett år sedan. Har ju varit väldigt bra i mästerskap genom åren. 4 stycken individuella medaljer har hon. Men hon är en sån som ofta är på pallen men aldrig vinner. Eller en gång har hon vunnit. Oj, 20 pallplatser men bara en seger. Klemencic inne nu för det första skyttet. Klemencic som i skytteprocent har 83 i det liggande. Jag tvärstänger dörren. Gör det, det börjar bli kallt. Börja med en boom, det innebär 1 minuts strafftid. Ja, Klemencic. Stanna på en, men det är jobbigt såklart att missa det allra första skottet. Davidova nu då. Vet att när hon vann VM-guld för 2 år sedan så sköt hon fullt. Det tar lång tid till första skott här. En kant in. Ja, där smider den ut klockan 3. Den är också hög. Det där var ingen jättebra serie av Davidova. Hon har faktiskt lite... också, 35. Jag tog ju nästan 22 sekunder till första skott. Ibland ser vi ju hela serien som tar 22 sekunder. Ja, hon går ju långsamt tid i sin karriär, men blir successivt snabbare och snabbare. Jo, man går snabbt på att skjuta, men inte idag. På startlinjen, från Svensbyn, Piteå, Norrbotten, Sverige, Hanna Öberg. Hon har vunnit EM-guld i distans, hon har vunnit VM-guld i distans, hon har vunnit OS-guld i distans, hon har vunnit världscup den här säsongen i distans. Det här är något Hanna tycker väldigt mycket om. På 6 stycken mästerskapsstarter har hon varit topp 4 4 gånger. 3 medaljer. Ja, spännande att följa idag. Inget junior-VM i distans. Nej, inte just. Ja, sprint och jakt däremot och vidare bomar. En bom också på Dorothea Wierer. Det var bra träffar i övrigt, så det där var nog ett dåligt skott bara. Och hittills ingen som har skjutit fullt. Nej, men nu lägger sig Simon. Då får vi se. Hon har väl gått snabbast på varvet också. Det har hon. 6 sekunder snabbare än Davidova på första varvet. Julia Simon. Oj, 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 grov bom. Den sitter jättelågt också. Oj, det här är far och färdigt att bli en bom till. Där har vi faktiskt tur, Julia Simon, att det stannar på en. För det var mycket lågt ner till höger. Ja, det.
det blåser ju. Det är ju, vinklarna går ju från vänster till höger nu. Men nu har satt ändå har ökat en del jämfört med inskjutningen. Och det blir den effekten om vinden ökar från vänster så hamnar ju skottet nere till höger. För kulan roterar med sols. Det är intressant nu för alla andra. Nu leder faktiskt Anastasia Tolmacheva från Moldavien efter första skyttet. Hon är den enda som har skyttat fullt. Hon kommer inte hålla den ledningen så jättelänge. Kommer Vitozzi. Lin Persson inte öppnat så offensivt. Hon är 7,5 sekunder efter Simon uppe vid 0,6. Hon är 15 sekunder efter Simon vid 1,9. Han övar ju inte kommit dit än. Och nu kommer han över upp till 0,6. Hon är 5,5 efter Simon. 2 sekunder snabbare än Lin Persson då. Paulina Batoska-Fialkova, minns du Östersund, Björn? Ja, det var ju den tävlingen Hanna vann. Ja, hade Fialkova chansen. Ja, på sista skyttet hade hon det. Men det blev skott 19-20 som blev bom. Och det blev inte ens en medalj. Tandrevold. Bommar också hon i liggande skyttet. De har problem här, tjejerna. Det verkar vara svårt på alla idag. Mycket bom. Och väntat mycket. Slättemark, grönländskan, bommade två här. Jobbig start för henne. Vi käkar middag med hennes mamma här en dag. Ja, Ulljok. Du kallar det Ulljok. Ja, mamman är ju från Grönland, pappan är från Norge. Och nu bor de i Norge. Vitozzi då, lägger sig ner på matta nummer ett. Det är som mest sol. Och Vitozzi och liggande har ju varit väldigt problematiskt några gånger de senaste åren. Men sen, plötsligt, så skjuter de fem träff, jättesäkert. Inget snack om saken på mått av de där skotten. Det var fem riktigt säkra träff på Lisa Vitozzi tar över ledningen. Finländsk skyttetränare nu mer, det italienska laget. Nu leder innan med 17 sekunders marginal. Lotte Li, belgiskan, som också hon har ju norska förälder, en norsk förälder, hon har också skjutit fullt. Och Lin Persson kommer in och lägger. Så kommer Lin, nu kommer Lin. 18 efter Simon på första varvet. Ja, men då var hon ju inte, då var det egentligen backen upp som gick lite långsamt. På slutet har hon inte tappat så mycket. Jämfört med Vitozzi då var hon 7 sekunder efter. Det är den tiden som står under den rullande klockan. Bra start. Hon ligger på här. Snyggt. Ingen tvekan. Lin Persson sätter alla fem. Till jubel för svenskarna på plats. Går väl ut som två här nu då. Hon tar in en del på Vitozzi i själva skytteserien också. Anna Öberg upp till 1,9. 7 sekunder efter Simon där. Och se sig hur favoriten idag är iväg. Denise Hermanvik. Guld på sprinten, silver på jaktstarten. Där det egentligen var det allra sista skottet som gjorde att man inte fick chansen att ta som guldet. Ja. Samtidigt som Jean Monod lägger sig ner. Jean Monod som gjorde en väldigt bra jaktstart. Bara 26a på sprinten, men sen 6a i jaktstarten. Åkte upp sig 20 placeringar. Och man första. Och skruvar. Han lägger in också. Det var en försiktig serie, jag vill säga, till tiden. Tog 43,5 sekund.
Det är bort ganska många sekunder där, men hon satte ju efter det där skruvandet efter första skottet. Schneider bommar också. Det är förvånansvärt många som bommar här, Björn. Ja, det är bara 4 av 15 som har satt. Kan Chevalier skjuta fullt? Nej, gör hon inte. Hon missar sista och dessutom lite svårt att få på sig i värdet sen. Stavarna och allting. Ja, det var struligt för Anaïs. Det blev mamma för några år sedan, Anaïs Chevalier-Boucher, och vi vet att för några dagar sedan så blev hennes lagkamrat Justine Bressas-Boucher mamma. Mm. Vad blev det för något? Har du koll på det också? Det har jag inte koll på, men det kanske stod på Instagram. Lisa Teresa Hauser. Tvåa i den här tävlingen i Popjuka som Davidova vann förra säsongen. Jag tar Davidova, så jag är på väg in, men han är över i ryggen just nu. Ah, både Davidova i stående och han över i liggande. Anna kommer nu då att åka fram till mantel nummer 3. Bra tid. Och nu vet vi vad Helena visade där i studion. Första skyttet, extra viktigt för han över. Ecke har bommat den. Davidova ska komma igång med sitt och Anna lägger sig på matta nummer 3. Det gäller för Anna över. Öberg, där har vi en i bild. Där är beträff. Bestämt. Högt skyttetempo. Hon bommar sista. Aj. Det kändes som en väldigt här självförtroendefylld serie. Och så slinker det sista ut. Men det är väldigt, väldigt många andra som har bommat. Så det är ingen katastrof sett ur tävlingen. Men det är klart att det hade varit väldigt mycket bättre att skjuta fullt. Lin Persson har gjort det. Lin Persson ligger tvåa. Dorotea Wierer i stående då. Han ska vara in Simon också. Det är varannan liggande, varannan stående i distans. Ja. Säker nolla för Dorotea Wierer. Med tanke på hur många av favoriterna som redan har bommat än så kan man stanna på en idag så kommer det räcka långt. Har du sett Anna Magnussons öppningsfart då? Nu är det Julia Simon. En av favoriterna. En bomilliggande. Skjuter ofta så ruggigt snabbt i stående. Det gör hon nu också. Ja då, det är 5-3 på Simon. 20,9. Hon håller sitt tempo oavsett om det är distans eller sprint eller jaktstart. Jean-Marc Chablot, du har sett 2 svenska skjutserier, Lin Persson och Hanna Öberg. Hur summerar du dessa? Ja, men Lin får en bra serie och Hanna tyvärr sista skott, kant ut vänster. Ja, det var lite synd, men det är många som har bommat i första faktiskt. Vi har inte haft många nollor hittills i första ligan, så att, det är klart det är fortfarande väldigt öppet. Vad kan det bero på att det bommas så pass mycket? Ja, jag tycker alltså, det är klart vi har lite aktivitet, vindaktivitet på vallen, men jag tycker inte att det ska påverka så mycket. Men man ser ju då, som Simon hade klart, lågt höger läge. Ja, det går åt alla håll liksom. Så att det är inte så att det är en trend liksom. Det går åt både vänster och höger tycker jag. Så att de ska kunna träffa utan att skruva tycker jag. Tack så mycket Jean-Marc. Det följer upp en talska Fialkova också. Hon har en bom. Kommer ju vara en bit efter Anna Öberg då. Såg att Hermavik var ganska klart efter Simon vid mellantiden på första varvet. Det är intressant. Samtidigt som Simon bara slog Wierer med 3 sekunder på andra varvet. Så det blir bara 15 mellan. Och Tandrevold här då. Tandrevold bommar 3 stående.
Aj, Ingrid Tandrevold. Det där var inga glada miner på det norska följet, och det här är ju Norges största hopp idag. Ja. Och inte Tandrevold, ja, skjuter om 4 bom på 2 skjutserier, då blir det nog ingen norsk medalj idag. Nej, då har vi vana lite för Lina och Arne Clay som startar sent. Det har vi, det är klart. Det är klart. Men rimligen, ingen av dem har någonsin varit på pallen tidigare. Men kanske nu man ska passa på. Ja, hon ska vara den första. Ja, det var tur ingen sa det till Hanna Öberg före OS i Pyeongchang. Precis, kommer aldrig gå. Anna Magnusson ska snart in till liggande skytte också. Vad har vi Anna då? 17 i tid på första varvet, 21 sekunder efter Simon. Ja, hon lägger sig där, bana 3 hon också. Vitozzi samtidigt inne i det stående. Anna Magnusson är liggande, Vitozzi som leder efter första skyttet i stående. Här ser ni dem båda. Magnusson i vår egen kamera där till höger, tyvärr en bom i första skottet. Glasögonen ställer nog till lite framme där och Vitozzi skjuter fullt. Och 2 bom på Anna Magnusson, och nog störde det där lite att glasögonen plötsligt trillade ner. Men Vitozzi blir att räkna med. Hur stor är ledningen gentemot Simon? Det är en halv minut ungefär. Ska vi ha med oss att Vitozzi alldeles tog över jaktstarten här en dag på grund av att hon kände sig lite förkyld. Nej, så länge jag håller dem. Elvira Öberg säger att hon känner sig bättre och bättre i den där onda halsen. Men man valde ändå att inte starta idag. Det är nog allt fokus mot eventuell stafett och massstart lördag söndag. Lin Persson i stående, Denise Herman Wick i liggande. Lin Persson, fortfarande 2 efter första skyttet. Bra start. 4 träff. Jajamensan, bra Lin Persson. Mycket bra, gick hon på andra varvet då? Jag sköt hon under 25, går fort på alla båda. Ska se andra varvet. Där, hon har 7:e tid. 15 efter Tandrevold som är snabbast. Så sätter det. Då går hon ut då, Lin Persson. Denise Herman Wick skjuter ganska långsamt, men det är 4 träff. Ja, hon före Vitozzi ut. Herman Wick skjuter fullt, det jublas, men hon kommer gå en bit efter Vitozzi. Lin Persson ut 6 sekunder efter Vitozzi, på en andra plats just nu. Och Herman Wick här efter första. En långsam serie, va? Hoppar på 37. 9 efter Vitozzi då. Det första skyttet. Men Lin Persson ger ju sig en chans här igen. Halvvägs in i tävlingen så kommer hon kunna slåss om de riktigt fina placeringarna idag också. Tyskt. Schneider igen då. Han bommade 1 i första. Det gjorde väl inte. Jo, Chevalier Boucher bommade ju sista där. Ja. Chevalier Boucher startade en halv minut efter. Och Schneider bommar. Och det kommer ett besviket sus. Och Chevalier Boucher bommar sista igen. Varsin bom till på de här 2. Ja. En bom hade du kunnat räcka riktigt långt, men 2 ska väl inte de här 2 ha råd med, eller? Nej, det tror jag inte. Det är nog bara Herman och kanske Simon som... Ja, Anna Öberg. Men nej, jag tror det är ingen vinner med 2 bom idag, det tror jag inte. Anna Öberg som har tagit in en del på Vitozzi i spåret nu, i 4,9. Gått 5 sekunder snabbare på den där första halvan av varvet. Hauser börjar med bom här. Hon är inne på... Nej, hon är på sitt första skytt. Men det är tydligt att det är jättemånga av dem normalt sett vassa skyttarna som bommar i första linjen. Ja, det är nästan bara 1 år. Ja. Så det är inte jättesvårt, men det är svårt. Ja. Samuela Comola, den tredje italienskan i fältet.
har inte riktigt samma kapacitet som Virer och Vitozzi. Samman ska vi se då. They will not be top 10. No. Han är över nu i det stående skyttet, Björn. Han har över ställt sig på matta 29. Hon ska gå igång med sitt stående skytte. Gjort ett bra varv. Oj, det går fort där för Anna Öberg. Och det är fem träff. Det är fem träff för Anna Öberg. En riktigt, riktigt bra serie. Det där var en sån där serie som vi ofta pratade om för 2-3 år sedan. En Anna Öberg-serie stående. Ja, men snyggt. Hon skjuter på 24 sekunder. Ja, lite tid till första skott, men sen är det riktigt högt tempo. Hon har tagit in ganska mycket på Vitozzi här. Hon är bara 8 efter Simon. Ja, mycket bra nu. Samma skytte. Par sekunder från bästa tid. Ser bra ut. Davidova bommar en till här. 1-1-1 på Davidova. Nu är vi inne i den här mest intensiva fasen av den här tävlingen när det finns bra åkare på både första, andra, tredje skyttet och snart även fjärde. Ja, och nu virar vi inne för sitt tredje precis då. Jag försöker lotsa er att hålla koll på alla siffror och var de är och sådär. I den här, det stod Simon i grafik. Jag tittar på att komma alldeles strax. Ja, bra, hon sätter. Nu är det 14 träffar, 15 möjliga på Dorotea Virer. Snabbt igen där, 25 sekunder. Åker rätt bra idag, Virer. Hon är med i medaljkampen. Och nu Simon. Simon just nu 4 efter andra skyttet. Bara 31 bakom ledande Vitozzi. För 10 sekunder snabbare än Virer per varje åkningen. Det är en bom där. Det är ytterligare en straffminut på Julia Simon. Och då är det dags för Mona Brorsson i liggande. Och Mona gått på första varvet. 8-10. Oj, oj, oj. Riktigt fort. Och 3 träff och 4 träff. Den också. Och 5 träff. Mycket bra, Mona Brorsson. Vad går nu, Sam? Ja, det kommer att vara jättehögt. Ja, det här blir superintressant. Typ. Nästan ledning. Vi måste se den här klockan. Mona kommer fram. Där passerar hon märket. Hon tar ledningen! Mona Brorsson tar ledningen med 3,6 sekunder. Efter den här serien i liggande. Nej, men herregud. Det där var ju roligt. Gud. Här ser vi Anna Magnusson som har sällskap med Lisa Vitozzi. Det är ganska skönt för Anna, tror jag, att få gå i rygg på Vitozzi här. Även om Vitozzi inte har den här superfarten. Men ändå göra ett stor del av ett varv i rygg. Ja, och framförallt den där sista kilometer in. För att ligga som en vindtunnel nere, så det är alltid motvind den biten. Fjallkova skjuter fullt och vi ska lyssna med Johan Kücükaslan som finns hos Johannes Lukas där ute i spåret. Ja, så är det. Och här ser jag med en nöjd Johannes Lukas i sig efter den här svenska inledningen. Vad säger du om den? Ja, men vi är med i matchen. Det är det viktigaste nu. Linje 1 jättebra med 2-0 också. Han har med en gång hittills jättebra möjligheter. Och ja, nu blir det bara vakta. Och Mona Brorsson, bra fart på skidorna. Ja, jättebra. Verkligen. Hon åker väldigt fint, utnyttjar skidorna. Riktigt grumma skidor, så väldigt bra hittills. Tack så mycket. Sverige verkar ju verkligen få till det vad gäller fallandet och skidorna, materialet idag. För att svenskarna åker bra. Det är lurigt här i Overhof de här dagarna, för det har nästan varit olika väder varje dag. Nu är det samma väder som igår, men de har saltat betydligt mer, vilket gör en helt annan snö. Ja, och för varje gång som snön tinar upp och smälter och fryser så ändras också förhållanden. Nysnön som kom för några veckor sedan, den är ju helt borta, så det är den gamla konstansen som ligger uppe överst i ytan igen. Vitozzi och Anna Magnusson kommer in samtidigt. Vitozzi för sitt tredje skytte. Hon leder ju den här tävlingen efter 2 skjutningar. Anna Magnusson, vi ser på vimplarna, det är ganska mycket fart i dem. Det är framförallt i det liggande skyttet som det påverkar.
i stående är det ju när det blåser ännu mer och det tar tag i kroppen snarare som det påverkar. Är det som börjar med träd? Ja. Sitter bra. Nej, sista en bom på Anna Magnusson. Samtidigt som Vitozzi har tre träff. De skjuter samtliga träff i liggande. Det gör hon. Ska vi sluta prata om att hon är en joker i liggande? Ja, nu börjar det vara så många gånger så att det blir lite som en Jesper Nelin. Han börjar vara en stabil skytt nu. Anna Magnusson får ju rygg på Vitozzi här igen nu. Och Vitozzi tar över ledningen med 36 sekunders marginal mot Virer. En av 16 mot Simon. Då vet vi att Simon har två bom. Ska Herman vara inne nu också? Det här var ju min lilla joker idag, Julia Zima. Men då går det inte att skjuta sådär. Aj. Det är Herman. Herman för stående och Lin Persson inne för liggande igen. Lin Persson för liggande. Lin har inte börjat skjuta än. Herman bommar fjärde. Lin Persson börjar med tre. Och två bom på Herman. Oj då. Här försvann nog medaljchansen för Denise Herman Wick. Lin Persson har fyra träff, sätter alla fem. Lin Persson har 15 träff. Och 15 möjliga i början på den här tävlingen. Lin Persson kommer nu att gå ut. Mycket jämnt med Vitozzi. Oj. Där, 0,6 sekunder och åkt snabbare. Hon tar in på Vitozzi här. Vi kan säga att de är helt jämnt. Med 6 km åkning, ett stående skytte kvar. Ett av två, Lisa Vitozzi, Lin Persson. Och besvikelse hos den tyska publiken här. Ja, här skjuter hon bort över chansen. Vad var det nu? Två minuter efter, Jean-Marc Chablot. Det börjar bli riktigt lovande det här för de svenska tjejerna, eller vad säger du? Det är sista skytte för Linde. Jean-Marc, vi hörde inte riktigt vad du sa i början, men vi tycker att det börjar se väldigt spännande ut för både Linn och Hanna och Mona. Jo, jag håller med. Jag håller med. Absolut. Hör ni mig? Ja, vi hör dig. Bra. Mycket bra. Hur Linns serie som var här nu? Hur är din serie? Säkra träffar ser det ut som, eller var det någon som var lite kant där nere till vänster? Nej, säkra träffar, aningens vänsterläge, men det är ju så idag liksom. Det är lite lätt vänster, lite lätt höger, och det är det jag sa förut också. För mig är ingen anledning att behöva skruva liksom. De ska kunna träffa med eventuellt lite läge, men de har marginal tycker jag. Och både Simon och Herman Wick har bommat två var, så det öppnar ju sig för andra idag. Ja, det är väldigt öppet. Det är flera av de här stora favoriter som har bommat lite. Så att, ja, det är flera bommer vad jag trodde det skulle bli faktiskt. Tack så mycket. Det kommer Hanna alldeles strax. Nej, men det öppnar upp sig. Nu är det ju jätteläge. Ja, Lin Persson är ju faktiskt med och sa som ett VM-guld nu. Så är det. Vi måste säga det. Ja. Det är det som gäller för henne när hon kommer komma in till sista stå här. Så att vi ser att en sån som Birer går lite snabbare i spåret. Så att det... Jo. Så att Birer är noll. Det är inte så många mer med kapaciteten kvar. Nej. Men en nolla till, då? Ja, då kanske det. Ja, möjligtvis hamnar över då med två nollor till. Får se då. Är det dags för Hanna nu? Ja. Nej, det är dags för Hanna. Hon är på väg fram. Hon åker över mattorna här. Kommer att lägga sig på matta nummer tre. Alldeles strax. Hanna Öberg. Samtidigt som vi får se Komola här. Men för oss betydligt mer intressant med Hanna Öberg. Som har lagt sig nu på matta nummer tre. Här har vi Hanna. Hon har gått 6 minuter långsammare Lin Persson på tredje varje. Här är vår egen kamera. Trevligt, ja. Du också. Sen får vi en klocka i bild här. Så då har vi kommit igen nu. Ja, bra. Jajamensan, han översätter alla fem. Även i det tredje skyttet. Svenska tjejerna gör det kanonbra just nu på vallen. I svåra förhållanden. Ja, och vad går de nu? Sista stå.
Kom Åla här och tre nollor. Det är därför vi får se henne en hel del. Han övar ju 45 sekunder efter på femte plats. Davidova fyller i sista stå, men hon har ju tre bom totalt. Men Samuela Comola ligger ju trea. Ja, hon gör det. Ja. Hon är 34 efter. Och Dorothea Wierer i sista stå. Nollorna är borta. En till. Nu är hon definitivt borta. Vad gäller medaljerna? Tvekar länge, länge till fjärde skottet. Sen var bomar det också. Rasar helt här. Boom, boom, boom. Julia Simon kommer in också. Simon med två boom så här långt i tävlingen, men åker ju riktigt fort. Fortfarande att skulle det vara en snabb nolla här, då kan Simon utmana om medalj. Beroende på lite vad de efter gör. Fyra sitter snabbt, femte sitter inte. Mad. Oj, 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 det var en tydlig nu det där. Det där... Ja, det är hon borta också. Ja, det är hon. Vi är borta. Davidova borta. Simon borta. Mona Brorsson nu i stående skytte. Mona som ju faktiskt... Ja, hon är tvåa nu efter första skyttet. Chloe Chevalier har kommit in före. Ni leder efter första ligan och Mona bommar andra. Bomma fjärde också. Nej. Ja, men det är tufft här nu. Är det så att det blåser lite mer? För nu är det många som har tufft i stående just. Där vi ju vet att Mona har sina killesäl. Ja, tråkigt för Mona. Hur pekar du? Ja, då pekar vi på... Är det Herman som lägger sig? Nej, fukt va? Ja, puff, vad tur. Annars hade Herman åkt väldigt fort. Ja, vad det var rätt för. Hon har åkt 4 minuter snabbare än de andra på varvet. Vanessa Fott, som ju är hemmaåkare från Oberhof. Ingen kan väl den här skyttevallen som hon, men det är svårt ändå. Fyra träffar, 5 möjliga på Fott. Vi har just nu efter tredje skyttet Lisa Vitozzi i ledning före Lin Persson. Det skiljer bara en halv sekund de två emellan. Samuela Comola, italienskan, på tredje plats. Det är Italien, Sverige, Italien, Italien, Sverige. Han övrar är femma där. Och Dorothea Wierer är fyra, men vi vet ju då att Wierer har bommat flera skott i sista stå. Det kommer bli rysare i sista stå. När vi tar Herman har ju bommat 200. Hon har 2 skytter kvar, som är 2-0 på Herman. Är det enda som... Jag kan inte räkna bort henne. Nej. Nej, och så som sagt, Chloe Chevalier har kommit in och tagit över ledningen här efter första. Mm. Det är Hanna Kebinger den tyska publiken tittar på, men vi får se Ragnhild Femsteiner-Wik. Det jublas åt Kebinger som skjuter fullt. Det var väl i första ligan det, tror jag. Hon har ett högt startnummer, men då ska vi inte glömma av henne, nummer 62. Ja, ut på 4. Bara efter Chevalier, Brorsson och Vitozzi. Här kommer, visst är det Lisa Vitozzi i sista kurvan här. Det här är högst troligt för en VM-medalj. Skjuter hon fullt här så kan den här förkylningen häromdagen bytas till en individuell VM-medalj nu. Hon tog ett silver på VM i Östersund 2019, just på distansen. Vad heter vinnaren? Hanna Öberg. Och du vet att Lin Persson startar minuten efter. Stor marginal att överledningen. Nitton träffar Vitozzi. 20:e skottet är en grov bom av Lisa Vitozzi. Vi har sett det förr. Vi såg det igår på herrarnas distans. Det där 20:e skottet, när du skjuter om en VM-medalj, det är svårt. Det är så svårt. Ja, och nu Lin Persson. Hon skjuter för guld här. Lin Persson ställer... Visst är det? Nej. Nej, inte riktigt. Inte hon som ställer sig. Nu kommer in här nu, Lin Persson. Väl... Ja, hon var lite stund. Ja, det är Anna Magnusson som ställer sig där.
Jag ser väl Chloe Chevalier som leder alltså efter liggen. Bommar en här i stå. En bom på henne. Men vart är din Persson? Hon borde ju komma nu. Ja, hon kommer i sista kurvan. Anna Magnusson är igång med sitt skytte. Har tre träff. Hon skjuter i liggande. Fyra träff på Magnusson. Och fem träff på Magnusson. Bra serie. Linn Persson ställer sig på matta nummer 30. Hon har tappat ganska mycket på Vidotsi på det där fjärde varvet. Linn Persson, det här är för en superplacering idag. Kan vara en ny VM-medalj. Fullt. Ja, då är till och med guldet inom räckhåll. Hon har fyra träff. Ja! Linn Persson sätter dem i fem. Linn Persson skjuter fullt idag. Fyra nollor på Linn Persson. Värmlands stolthet. Nu är det bara att släppa loss varenda liten hästkraft du har där uppe i skallen och i benen och i armarna och ger ut på 3 kilometers stenhård åkning. Hon gjorde ett bra slutvart på sprinten. Nu har hon ett ännu mer inspirerande läge. Ni ser, ledningen är 41,3 sekunder. Riktigt grymt. Och vilken sista serie. Vad var det? 23 sekunder. Det fanns ingen tvekan. Linn Persson har haft det här läget några gånger. Inte på VM, men i världscup. När hon har skjutit 3 roller, då har hon kommit in och inte klarat det. Nu gjorde hon det. Inte många som kommer kunna slå det där. Oj, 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 oj. Linn Persson. Han tar 25 på Vitoxer på fjärde varvet, så det bör man kunna hålla. Men det är ändå... När kommer hon nu? Här är man är alltid rädd för. Har hon skjutit 3 gånger än? Ja, det har hon ju. Jag tror hon ju tar 8. Där, hon är ändå... Ja, hon sköt fullt i den här. 1,51, det är ändå mycket. Hon är långt efter. Jean-Marc Chablot. Vad säger du om den här serien från Linn? Ja, det är grym. Alltså, hon bara kör på, precis som det vore ett träningspass. Liksom. Helt galet, alltså. Jag är så jävla imponerad att hon vågar göra sin grej. Liksom. Det är VM och skjuter om... Ja, jag säger nu och skjuter om guldet här, skulle jag vilja säga. Vi får se, jag hoppas. Men så grym. Riktigt bra. Du vågade säga det. Vi har också sagt det här. Vad tror du hon har för känslor och krafter där ute på slutvarvet som hon är ute på nu? Jag tyckte när hon åkte förbi mig så var det nästan lite smiley i ansiktet, så att alltså hon är en kämpare, det släpper hon inte liksom. Jag tror hon kommer att göra en bra slutvarv. Ja, nu kommer Anna från Mark. Nu är det Anna. Alldeles strax. Ja, hon kommer här i kurvan, ja. Anna Öberg för sista skyttet. Hon ska ju få svårt att nå Linn Persson, men hon har tagit in, va? Ja, 15 efter. Ja, då är det här en stor utmanare till Linn Persson nu. Hanna Öberg, samtidigt som vi har målgång på Davido, så ska Hanna Öberg igång med sitt skytte. Sätter första. Och andra. Och tredje. Och fjärde. Ja! Hanna Öberg gör en Hanna Öberg-serie. 23,7 sekunder. Det blir en duell på slutvarvet mellan Linn Persson som leder och Hanna Öberg. Och hur långt efter är Hanna Öberg? När hon går ut, hon går lite snabbare i spåret. Vad kan hon göra? Hon kommer ju matchas. Vilken tävling av de svenska tjejerna. Blir det ut där? 14,8. Vad tog hon på förra varvet? Ja du, det är nog faktiskt lite mer än det ska jag gissa. Där, ja. Ja, hon tog mycket mer än så. Ja, men det kan ju vara att Linn inför sista stå har gått lite långsammare. För på varvet innan, då var Linn snabbare. Så det... Men Hanna kommer ju ha Linns tider att gå på också. Ja, hon kommer ju matchas mot Linn nu på slutvarvet. Ja, så är det ju. Men det är vilken tävling de gör. Ja. Det är ju makalöst. För då kan väl inte Helma blanda sig i då, även om hon skulle skjuta fullt. Nej, det måste ju vara för långt efter. Den där besvikelsen som vi hade i jaktstarten i söndags, den är som bortblåst nu. Nu gör båda de här topptjejerna, Hanna Öberg, Linn Persson, en supertävling. Och Kobola sköt 4-0, du. Hon är ut som trea. Oj! Men... Johan Kücükaslan, hur är pulsen på Johannes Lukas just nu?
Ja, jag bollar över den frågan, Johannes. Hur är det med pulsen just nu? Ja, nu är den väldigt hög. Nu är den väldigt hög. Men nu ska vi försöka pusha dem hela vägen. Vad skriker du till åkarna? Ja, men nu blir det avstånd för Linn såklart mot Vitozzi och sen efterskjutet mot Hanna och sen får Hanna såklart det mot Linn. Tack. Tack. Ja, men Komola är ju alltså 15 efter över och Komola 74 nollor. Men hon är ju också 12 före Vitozzi, så det här, hon är med i matchen också. Linn borde komma alldeles strax innan mellantiden när Vitozzi var. Ja, vilken är det du pratar om? Är det den med 13,9? Ja, hon bara på slutet. Hon har inte... Ja, hon har ju 40 på Vitozzi från 41 från skyttet. Hon tappar så pass mycket på fjärde varvet. Linn Persson har kommit till 12,6 nu. Då är hon 32 för Vitozzi. Han har tappat ungefär 10, så hon går inte superfort på det här varvet. Linn Persson. En varning hamnar över då. Ja, det är det. För Linn. Shizaki skjuter. Nu skulle man ju gärna bara följa två svenska tjejer ute i spåret. Hanna Öberg är vid den mellantiden nu 7,2 efter Linn. Hon har tagit in mer än halva försprånget. Och Linn Persson nu uppe vid 13,9, 22,5 före Vitozzi. Där har hon alltså 1,1 km kvar att åka, Linn Persson. Hon ska inte tappa, ska inte tappa 22 sekunder på Vitozzi. Men Hanna Öberg, när hon får de där tiderna, kommer att få extra kraft. Och Mona Rosen var inne igen. Har hon det? Ja. 17 plats, hon är fullt. Matoska Fjall kommer att bomma här. Men då har ju Linn Persson tappat då nästa 20 sekunder dit. Och det, ja. Då är hon nog ganska krokig nu igen. Det gäller verkligen att ta fram vårna. Målgång på Vitozzi. Det är målgång på Lisa Vitozzi. Målgång som innebär ny ledning med 54 sekunders marginal. Linn Persson har kommit till sista mellantiden nu med 14,3. Hon håller ganska bra mot Vitozzi där. Hon har 18,6 före. Vi väntar fortfarande på att Hanna Öberg ska komma upp till mellantiden 13,9. Och här följer vi nu Linn Persson på väg mot ytterligare en VM-medalj. Mot en superstark insats. Hon är trött här nu. Östmark-tjejen Linn Persson. Frågan är hur långt det här kommer räcka. Tar de sig in före Vitozzi så är jag ganska så övertygad om att det är medalj. Men frågan är vilken valör. Det kan vara guld, det kan vara silver, det kan vara brons. Den sista backen här nu. De går ju ändå ifrån Anna Magnusson här. Anna som är ute på näst sista varvet. Snart ska skjuta sista stå. Ja, och chans av Ingmar Arvidsson. Upp för den där backen. Vet inte om Ingmar får springa där egentligen, men det gör han ändå. Det struntar han i, den gamla generalsekreteraren. Tryck på den nu! Linn Persson som aldrig vunnit i karriären. Hon har en andra plats och tre tredje platser. En av de här kom ju på sprinten häromdagen. Och det blev en bronsmedalj. Nu går de mot en ny medalj, för de kommer här att ta över ledningen från Lisa Vitozzi. Det är ändå bra sprutt i benen även på upploppet här för Linn Persson. Det var vid sista mellantiden 18,6 sekunder. Jag tror faktiskt att det har blivit lite mer igen. Det är i alla fall inte mindre. Linn Persson, vilket superlopp. 4-0 år idag. Går i mål 17,7 sekunder före Vitozzi. Högst roligt, en ny VM-medalj för Linn Persson. Vilket lopp! Nej, jag är riktigt imponerande. 4-0 i det här läget, men hur är det? Och samtidigt nu har Hanna Öberg passerat ute vid 13,9. Och Hanna Öberg har tagit över ledningen. Hanna Öberg är nu före Linn Persson. 4,2 sekunder. Nu ska hon till 14,3 här. Det är nästa tid vi ser. Men Hanna Öberg har mer krafter i benen än Linn Persson på det här slutvarvet. Hon har det. Hanna Öberg går mot ytterligare en medalj på distans. 8 nu. Fördubblat avstånd. Det var 15 efter vid skyttet. Hon har tagit 23 sekunder på 2,3 kilometer. Det är en sekund per hundring. Det kan bli en dubbel svensk här idag. Det har hänt en gång i historien.
Har Komola kommit till någon mellantid och hur går hon på slutrundan? Komola är efter Vitozzi nu. Ja, okej. Då. Hon är 8 sekunder efter Vitozzi vid 13,9. Magnusson inne och skjuter. Anna har 4 träff. Anna Magnusson skjuter fullt i sista. Då blir det en ganska fin placering för henne också. Sean Monod mot mål. Sista backen upp nu också för Hanna Öberg. Även hon coachas av Ingmar Arvidsson här. När hon snart gör sista böjen. Hon var 8 sekunder före Lin Persson vid sista mellantiden. Och det kan komma hot där bakom, så varje sekund är viktig nu i kampen om medaljerna för Hanna Öberg. Guldet! Det här kan vara för VM-guldet och Lin Persson står där och inser att nej, det blir nog inget guld idag, men det kan bli ytterligare en medalj. Lin Persson har ju en förmåga att när hon gör det superbra så kommer det någon annan svenska att göra det ännu bättre. In på upploppet kommer nu Hanna Öberg, den olympiska mästarinnan från 2018, världsmästarinnan från 2019. Båda de gångerna sköt hon fullt, det gjorde hon inte idag. Men det kompenseras av ett superbra åkning och Hanna Öberg tar överledningen med 10,3 sekunder. Det kan mycket väl vara för ett nytt svenskt VM-guld. Och vi måste fortfarande säga att det kan vara det, för det kan komma folk där bakom. Ja, det ser inte ut så. Jag tror det är guld då. De har tagit ut sig. Och nu kom Åla då, den är skrällen. Så Wolfgang får äta upp kepsen om han nu har någon. Får det komma topp 10? Jag tror Wolfgang gör det med glädje. Ja, han är oftast ganska hungrig. Om det är topp 10, det blir hon definitivt. Ja, då ser man vad man kan göra med 4-0. Samuela Komola gör sitt livs bästa lopp här. När hon nu går in på en fjärde plats. Vad har hon som pers, den tjejen? Hon har varit som bäst 20:e. Det är väl tajmat. Väldigt väl tajmat. Ja, vad har vi nu här bak? Ja, du måste börja kolla på det nu, Björn. Hauser är ju inte ett hot. Det ser ni på klockan. Hon har 4 bom idag. Anna Magnusson var ut som 21 förresten, här på slutvarvet där. Tonya Stoltz. Ja, hon skjuter 3 gånger än. Och där, de bor man ensam. Nej, de... Nej, hon åker så långsamt. Anna Öberg och Sean Mark står där. Ser du, det är tårar där under glasögonen. Såg du det? Ja, med tanke på de bekymmer som Anna Öberg har haft i skyttet de senaste säsongerna. Att komma tillbaka på det här VM:et, skjuta fullt i sprinten, en bom idag. Ja, men hon är ju också en mästerskapsåkare. Det är ju så. Det är, hon tar ju medaljer varje gång det är mästerskap. Ja, hon gör ju i princip det. Det är bara Magdalena Forsberg, en svenska skidskyttare i historien, som har tagit individuella medaljer vid fler tillfällen, alltså fler olika mästerskap än Anna Öberg. Det är 5:e mästerskapet som Anna Öberg har tagit medalj. Puh, vilken pers. Var det kul då? Ja. Och jag tror att Lin Persson känner att skönt att det inte blev 4/10 eller någonting. Att hon har ju krämt ut allt hon har och kan inte göra det bättre. Hon skjuter ju fort och fullt, så att han är bra bättre idag, helt enkelt. Tror du att Johannes Lukas har det kul också? Det tror jag. Ja, vi kollar. Ja, jag kan avslöja att jag står här med en väldigt, väldigt hes Johannes Lukas. Du, hur många lopp håller den här rösten för egentligen? Ja, om det fortsätter så här, det blir väldigt tufft VM. Men ja, just nu är det bara att hålla i och njuta av den där momenten. Det ser ju väldigt bra ut. Vi har Hanna Öberg på en första plats, Lin Persson på en andra plats. Du följer det här loppet i realtid och har alla listor så här. Finns det några potentiella hot här? Nej, man ser riktigt säga. Just nu ser det väldigt, väldigt bra ut. Vi har vaktat några skjuter till, men jag är väldigt svårt att tro att någon kommer slås. Hur är det där när Lin åker förbi här? Kort efter kommer Hanna och du ger Lin slider till henne. Är det kluna känslor eller hur tänker man som förbundskapten? Nej, men jag är neutral såklart. Alla får samma tider. Det är ingen speciell gång vi åker mot varandra. Alla får samma tider som de brukar göra. Det är väldigt viktigt att det är jämnt för alla.
Tack så mycket. Tack. Tittare på höga starten med Amy Baserga i en duktig skytt exempelvis. Hon sköt fullt här nu i ligan. Han är bra bättre idag helt enkelt. Tror du Johannes Lukas har det kul också? Det tror jag. Ja, vi kollar. Evingen ut på 8:e plats. Bra. Lien bommar sista. Herman i mål. Denise Herman gick i mål. På en 13:e plats just nu med sina 4 bom. Ja, vad säger ni där hemma egentligen om det som vi ser här framför oss? Det är lite svårt att hitta orden just nu. Ja, vad säger vi? Vad säger du, Wolfgang? Hanna Öberg just nu, världsmästare igen. Linn Persson, silver. It's a great day for Sweden. It's a... You know, but we know before that Hanna was my, was I think our whole top favorite. But Lynn was also, I mean, she was on a podium in a sprint. It's, I'm, what should I say? It's very emotional. It's emotional. Yeah. And. Now you see, if you work hard and if you do your job, if you see Lynn Persson, she has so many problems with this, always with her back and so, and now she made 2 medals, and what I said before, this world championship is not over now. Now we have to say, okay, today we celebrate, but tomorrow is a new day, and we have to go and go and go. We make maybe 10 minutes. Ja, du sitter här också, Helena, och är berörd. Det här är en stor svensk dag. Ja, men verkligen. Och jag är nog min mössa för min tes där i början att Hanna inte är med om hon inte skjuter fullt i första skyttet. Det gör jag så gärna, för vilken fantastisk prestation hon gör, vilken åkning. Men sen måste jag också imponera av Lynn Persson, framförallt det sista skyttet. Att hon skjuter så snabbt, att hon liksom... klara av att göra det trots att hon står och skjuter om med en medalj. Wolfgang, can you describe your emotions? I can see that you're touched. Yeah, what should I say? I thought today, Johanna, I believe really on her. Det är underbart. Ja, vilken svensk dag. Det är ju faktiskt läge att börja titta i historieböcker nu. Och en gång i historien har det hänt att Sverige tar guld och silver i samma VM-lopp. Det var det allra första VM:et som kördes... 1958! Jajamän! I Saalfelden! Adolf Wiklund guld och Olle Guneriusen silver. Och det var på den tiden man fick resultatlistan dagen efter. Ja. Det skulle räknas ihop och samlas ihop på yttertavlor från olika serier. Och det var 200 meter och grov kaliber. Det var inte riktigt samma sport som nu. Man tog av sig skidorna. Ja, det var till och med på den tiden man kunde få 2 minuter för goa bomman. Wolfgang får berätta om när han sköt 7 bom i sista stopp. Och sen hade vi ju 2 medaljer en gång till. Det var ju du och Fredrik 2012 i Europol i samma massstart. Så hände det på sprinten här. Det var 3 gången i historien med dubbla svenska medaljer. Men nu ser det alltså ut att bli igen 2 svenska medaljer och inte vilka medaljer som helst. Här är Bonja Stoltz. Österrikiskan som gör sitt livslopp här är en av de absolut bästa skyttarna. Inte helt överraskande. Sätt hon den också. Ja, imponerande. 19 träff av Stoltz. Nej, men sen guld är guld. Hanna Öberg, hon var så oerhört nära på sprinten. Sprinten var det, ja. Precis. Har du glömt det? Ja, men man börjar vara lite dement. Men så det känns som att... Ja, hon förtjänar det här guldet också på något sätt. Det hade kunnat gå redan då, men idag var hon stark. Hon åker ju jättebra också. Till och med åktiderna så är ju Simon ganska klar etta. Sen Herman 2 och så är Hanna Öberg 3 åktider då. Ja, och det är ju där hon gör det idag. Tappar bara 8 sekunder på Herman. Det var lite orolig att man tänkte med det här föret och tuffa vanor att det kanske kunde bli uppåt minuten. Att, ja, men idag är det ju... När Hanna är så här stark, då är hon ju helt klart en av de absolut största favoriterna idag, hör hon. Kebinger upp på 9:e plats, där. Och tyskor topp 10.
Vi tar med oss också att många av ni som sitter där hemma tycker att det är väldigt viktigt att veta hur det går för Norge. Ja, men då, det berättar vi gärna idag. Ja. Vad ska du berätta då? Ja, men ta något som lite halvrisigt resultat. Ska vi inte ta bästa norska då? Det tycker jag ändå att är rimligt att börja med. Ja, om det kan vi göra. Tamrevald är 10 just nu, 3-10 efter. Knotten på en 18:e plats av norskorna. Anna Magnusson är i mål förresten på en 23:e plats. Mona Brorsson är ungefär där också. Hon kommer nog komma in före Magnusson. Ja, och en halv minut för i mellantiden. Så Mona petar ner Anna Magnusson. Och som jag nämnde förut, Mona Brorssons tre lopp här på VM tror jag kommer räcka till att hon också får köra massstarten då. Så då kan vi ha 5 svenska tjejer i massstarten på söndag. Eftersom Elvira Öberg har ju en friplats till det. Vill du höra en annan häftig historisk fakta? Ja. Vet du vilken nation som efter den här tävlingen kommer vara bäst i historien vad gäller distanstävlingar på VM? Du kan nog gissa. Du kan nog gissa. Ja, det är Sverige. Säga det. Ja. Sverige tar i och med Hanna Öberg här idag 6:e guldet i historien på distanstävlingar. Norge har 5, Tyskland har 5, Sverige nu då 6. Dessutom ett silver troligen här då genom Lin Persson och 3 stycken bronsmedaljer. Vi följer Suvi Ninkinen i spåret. Australiskt på vallen. Vi släpper Darcy Morton, för nu har vi en svensk medaljör för andra gången i det här mästerskapet. Är hon på pallen, Lin Persson? Ja, Lin. Andra individuella medaljen i detta mästerskap. Ja, det ser ju ut som det i alla fall. Ja, jag är så himla glad. Det är ju sjukt häftigt alltså. Och ja, vad ska jag säga? Jag kan inte göra så mycket bättre. Det är 74-0 och sen så är ju han ett kanonrace. Så, ja. Det känns ju rätt okej med slaget med svenskarna. Ja, men absolut. Nej, det är ju häftigt. Det är ju sjukt coolt att, ja, att vi presterar på den här nivån. Det, ja, jag vet inte vad jag ska säga. Det är så bra. Du, i Kontiolahti kom du in, hade skjutit 3-0 och hade läge. Då blev det 2-boom. Vad är skillnaden idag? Jag vet inte. Alltså, jag tycker inte jag gör något speciellt. Jag fick höra att det var en ganska snabb serie, den sista serien. Men det kändes inte. Det kändes som jag stod och ja, tog det ganska lugnt. Så jag verkar ju, ja, jag vet inte, men det flyter på liksom. Jag tycker inte jag gör något speciellt alls, utan ja. Jag bara gör. Vi tittar på det sista skyttet här. Hur var det att komma in till den här serien? Först och främst var jag ju jättetrött. det är en extremt tuff tävling idag. Jag får ju verkligen slita för varje meter. Så nu fick jag åka med Herman 2 varv och ett halvt sen åkte de ifrån mig. Så jag fick en väldigt fin resa fastnade det är så löst och men tungfärd egentligen. Men jag kom in och en extremt hög belastning och känner ju att det är ansträngt. Men det verkar gå bra ändå. Hur var pacingen på sista varvet då? Hur var det? Du sa förra gången att det var mitt livs viktigaste sista. Ja, det var ju den här gången också, men jag hade inte kanske riktigt samma krafter. Jag var jättetrött och jag gjorde så gott jag kunde, men Hanna var ju stark idag. Och sen fick jag ju höra egentligen, jag fick ju höra för varje mellantid hon åkte förbi. Vilket var hur långt hon var efter och jag hörde att Asom minskade, så det var ju såhär, ja, det här blir nog tufft, men, och det får nog finna på här om det här ska gå, men ja, jag gjorde precis allt jag kunde och jag kunde inte gjort så mycket bättre än jag gjorde idag, så jag är supernöjd. Vad säger du om den här säsongen då? Och nu, mästerskapet är inte slut och du har 2 medaljer. Ja, det är ju helt galet. Det var, jag vet inte vad jag ska säga. Det mycket bättre än jag någonsin gjort förut, så det är coolt.
Vi är mycket glada för din skull, Lin. Tusen tack. Tack. Det är coolt. Ja, det finns många ord att använda. Och coolt är ett av dem. Men det här ser vasst ut. Ja, han har jobbat. Ja, det ser väldigt vasst ut. Hanna Öberg, alltså det här. Titta här, reaktionerna också på svenskarna på plats. Jag tror faktiskt att pappa Thomas och mamma Victoria är här på stadion nu också. Man hade hoppats få se två döttrar. Nu blir det bara en, men i den här stunden tror jag att de kan tycka att det är helt okej ändå. Hanna Öberg går alltså mot ytterligare ett VM-guld. Hennes andra individuella VM-guld i karriären. Precis som för 4 år sedan i Östersund så är det på distansen hon gör det. Samma disciplin som hon även vann OS-guld i 1 år tidigare. Och kramen där, den kommer ju från silvermedaljören. Personbästa i karriären, andra plats för Lin Persson och en silvermedalj. Och vi har dubbelt svenskt för första gången i ett mästerskapslopp sedan 1958. Vi vågar säga det. För visst finns det en del duktiga skidskyttar där ute, men inga så bra som de svenska som vi har i mål. Och nu har den allra bästa av dem, hon som vinner idag, kommit till Lotta Fahlberg. Lotta skickar med ett grattis även från oss här uppe. Vi får ett grattis från Ola och Björn, Hanna. Och du och distanser och mästerskap. Ja, men vad säger man? Ja, men det är något särskilt ändå. Nej, jag vet inte. Jag trodde ändå inte att det skulle att jag skulle ha åkningen idag. Det var så här, ja, men det kommer vara tufft där ute och men annars så höll jag mig, känns som jag hade bra fokus och kunde verkligen men jag bommade in där i första, men jag tyckte verkligen att jag gjorde jobbet ändå hela vägen på vallen och jag kände mig ganska liksom trygg och det är stort ändå. Ja, men det har varit en strulig säsong och du har haft några mästerskap där det har varit ganska tufft. Antals där du slet och till slut fick en medalj. Lite jobbigt i Pokljuka, OS och nu är en guldmedalj. Ja, men det är overkligt. Det är sjuka att jag har fått flera sådana notiser på förmiddagen idag. Det är exakt 5 år sedan jag vann det där första OS-guldet i Pyeongchang. Så det är liksom på dagen. Så det är så... Det var inte 4-0 idag, men det var... Jag är så stolt över loppet jag gör idag. Jag vill stanna lite grann vid det liggande skyttet. Det andra liggande skyttet, för du stannar upp, du skruvar innan du skjuter. Du är väldigt medveten om vad som händer där. Ja, men jag kommer in och tycker att det blåser lite. Men sen var det som att jag tog i ytterligare lite till innan jag började. Och bara, nej, jag ska skruva. Jag tror det var rätt. Du ser dem här. Mm. Ja, så det tog ju lite tid innan jag kom igång eftersom att jag skulle skruva. Men annars så tycker jag ju att agerandet jag har liksom på vallen har varit väldigt bra. Och stående, sista stående när du vet att du har chansen, hur är det? Det är ju... Är det något jag kan så är det där sista skyttet på en distans. Det känns som att där har jag verkligen bra självförtroende. Och hur var sista varvet då, när du också jagade Lin? Ja, men jag visste ju inte exakt hur lång tid förrän jag fick utgången där på sista varvet. Och vi hörde att det var 14 sekunder upp och till Lin då också. Jag tänkte bara att nu tänker jag ta den här chansen. Jag hade den på sprinten, jag nådde inte riktigt fram, men jag vill ta den här chansen. Och du och Lin på pallen igen i VM. Ja, men det är inte så häftigt. Alltså, det är så imponerande. Hon skjuter 4-0 idag. Det är riktigt, riktigt starkt. Hon kliver verkligen fram här och gör det toppen. Så det är helt sjukt att vi ska få dela en prispall igen här på VM. Det är stort för det här laget. Stort grattis, Anna. Tack. Ja, det är stort för laget, det är stort för tjejerna själva, det är nog stort för ganska många som sitter hemma och tittar också. Är det något mer där i bakhuvudet? Nej, men lite, nu är det ju, nu, jag börjar
jag som en journalist här så bör man ju blicka framåt redan nu. För att vi vill stanna i den här känslan av guldet och silvret. Men även om Elvira Öberg inte blir frisk så är det ju en riktigt bra chans i stafetten. Om man ser de här fyra tjejerna som åker idag så räcker det långt också. Och jag undrar ju, om jag är journalist då, Björn, alltså det är ju en singelmixstafett imorgon. Sebastian Samuelsson lät ju på honom som igår att han kommer att få köra. Vilken av tjejerna ska köra? Ja, det blir Hanna Öberg. Ja, det känns ganska givet. Hon är så stark i åkningen och så effektiv på varv. Men Karin Persson är ju jättebra också. Men ser man åkningen idag så skiljer det ganska mycket. Så jag tror ändå att det är ett enkelt val. Vill Hanna åka, då åker hon imorgon. Och de är ju definitiva kandidater till en medalj. Det blir väl svårt att säga att de är favoriter, för Norge lär ju ställa upp med Röiseland och Johannes Tingesbø. Så Norge kommer nog vara favoriter, men Sverige är väl andra hans favoriter då, kanske tillsammans med Frankrike. Mm. Härliga bilder nu, vi ser ledare och Olle Dahlin, vi ser alla med något blågult på sig gå runt där och krama. Hur är det där, Björn? Alltså, en i laget har blivit världsmästare, en har blivit silvermedaljör. Du kanske inte har varit med exakt om det, men hur är den där upplevelsen? Ja, men det är klart det är härligt och det är ju delat, framförallt för den som vinner, men det är ju alla teamet och ledare och alla som är med. Det är viktigt för alla att få framgång då. Tack så mycket, Nut.